är det dags för ett nytt avsnitt av den här roliga serien när vi ska hitta rötterna till Kiss. En resa från nutid till födelsen. Är det rätt sagt? Dåtid måste det vara. Dåtid, ja. Och vi följer de musikaliska sidospåren och allt möjligt tjafs de har gjort på vägen. För det finns mycket konstigt de har släppt. Och vi kommer prata om musiken då som är släppt. Och nu har vi kommit till Bernts favorit. Första avsnittet, det här Ascot, så var han lite ljummen. Men nu är han alldeles till sig. För nu är det för småflickor och grejer här som man tycker. Alltså, ja, de är vuxen ålder, Bernt. Ja. Komma här och inte bara slänga mig under bussen. De är väldigt korta de här tjejerna. Ja. Väldigt korta. Ja. Det var det jag menar med småflickor. Det är väldigt korta tjejer. Jämför det med pojkarna Kiss som är typ 3 meter långa. Så att vi ska prata om den här korsbefruktningen med körsbärsblommorna. Men du sa att de var väldigt korta. Du vet ju vad världens kortaste asiat heter. Nej. Liten! Ja, nu hade vi humortimmen med Daniel. Du har fastnat i någonting där, Ja, Daniel. Men det är kul. Jag gillar det. Men vi måste ha en göteborgare med som förstår de här. Ring Magnus Fredriksson nästa gång. Nej, vi kan inte ringa Magnus. Vi kan inte ha med Johnny heller, för det blir för mycket då. Ja. Men vi ska ju prata om Samurai Son. Det är det som är det stora huvudämnet där. Ja, och vi kan ju öppna den också. För det har vi inte gjort. Ja, så vill du öppna den där och visa för när den gör en unboxing? Jag är nog den enda som har den här i det här utförandet. Eller? Nej, jag har den på CD. Har du den här? Ja. Ska vi öppna den tillsammans? Nej, jag har öppnat min och min är någonstans där i hyllan. Jag vet inte var. Ja. Ska vi börja med det? Ja, det tycker jag. Det är bra. Öppna den så tittar vi. Så får du höra hur plasten går sönder här liksom i micken. 2015-doft får vi ha här. Det här har alltså varit oöppnad nu i 11 år, pojkar. Mm. Ja, du är ju inte lika professionell som Clifford med unboxing där. Han har ju knivar och grejer och sånt där. Ja, det här är ju plast bara. Vet inte det. Okay. Behöver inte ha. Titta här. Ja. Där är en massa blommor och skit. Jaså? Ja. Vad var det du tog bort? Ja, det var ju slipcase. Jaha, vad är en slipcase som skyddade fina skivan också? Ja. Oj. Och istället för en sån här... Är det körsbärsblommor på den? Ja, det är det. Ja, det var det. Okej. Ska vi se. Sen har vi en framsida. Ja. Och vi har en baksida. Varför är det 2 stora huvuden och 2 mindre huvuden? Men du får se, ja precis. Vänd på den igen får se. Oj, vilken varför de andra 2 jättegigantiska huvuden där? Mm. Ja, det här är en av alla dessa frågor man inte har svarat. Okej. Så finns det mer här inne. Aha. Titta. Ska vi börja med att vi öppnar den här? Ja. Hur kom det sig att du köpte den där skivan då, Bernt? Jag köpte en massa Peter Criss-skivor för många år sedan. Och då fick den här följa med liksom. Då fick den följa med? Okej. Ja. Här är då framsidan. Ja. Och titta här, sångtexter. Oj. Och så en extra lapp härifrån. Från de amerikanerna. Om du vill ha mörsen, beställa någonting. Ja. Och kolla där, titta. Oj. Det är en lång text på låten. Ja, för fan. De hinner säga mycket i den här låten som vi ska lyssna på här. Okej. Mycket musik ska ni ju veta. Ska vi se. Men ni tror ju att det är slut där. Men nej. Vi här pratar japaner. Det är klart det är mera grejer. Absolut mera grejer. Den där kan vi ta sen. Det här är själva skivan. Ja, titta vad snyggt. Ja, snyggt. Ja. Så tar vi bort skivan. Den behöver vi inte. Baksidan ser ut som de brukar göra, men här. Ska vi se om det här. Ser ni någonting? Ja, det syns väldigt... Någon blixt. Blixtrar och dunder är det här. Så kan det vara. Det är så här magiska under som kommer där då. Just det. Ja. Sen är det slut, kan jag säga.
Alltså var det ingen mer? Här sitter du och chasar upp att här kommer det mycket god. Och sen är det slut, säger du bara. Men jag har inte tittat på den här lilla japanska lappen. Vad kan det stå på? Men nu när du ändå har bandet där, vad hette bandet, Bernt, du som kan läsa här nu fint här nu? Du kan ju lite japanska. Ja, pojkar. De är ju så listiga. De har skrivit det bandets namn med japanska bokstäver. Aha. Det tycker jag ju är lite extra fiffilurigt utav dem. Men det borde ju stå här någonstans. Det ska stå på omslaget. Ja. Jo, men det står här. Ja. Får vi höra det japanska uttalet för det där? Ja, kolla här nu. Ja. Ska vi se här. Ser ni? Ja, det står ju på japanska där. Va? Ja, just det gör det. Samurai-san och vad heter bandet? Säger man Momoiro Clover? Här står det vad de heter. Hur säger man? Jag vet inte, men du lät uttryckningsstörd när du sa det. Jag tror det alltså. Momoiro Clover. Och det är inte bara en pop, det här är ett kulturellt fenomen i Japan, det här bandet. Ja. Och det brukar ju de här banden bli. För att jag har ju några andra favoriter. Vad heter hon? Ashira Gasaki. Det är 4 tjejer som har skoluniformer, så gör de massvis med olika låtar. Och de har ju också så här att det är ett kulturellt fenomen att man ska gilla allt de gör. Och de gör mycket videosar och jätteduktigt. Så att i Japan, när man följer, det här kallas ju för J-pop hos oss då. Och Korea har K-pop. Vad Kina har, det vet jag inte. Om de har C-pop då, eller så vet jag faktiskt inte. Ja, vad Sverige då? S-post? Eller S-pop? Nej, vi i Sverige har ingenting. Vi har bara schlager. Så att det är ingenting där. Så att det är ett sånt band. Och det här ska ha... de har ju spelat in en version. Utan den här Rock'n'All Night ska de ha spelat in. Och den finns här också. Ja, den ska Paul ha gillat, för den ska ha varit med i en show. Och den ska Paul ha gillat, och då ville han göra ett samarbete. Det låter lite krystat. Det låter lite krystat när man säger det, men det är den officiella, att han var väldigt fascinerad utav det här och ville blanda Kiss teatraliska rock med J-popens hyperenergi. Ja, men om man lyssnar på hur den här låten är uppbyggd, så är det ju inget Kiss i den, utan det här, ska jag gissa så är det ju något japanskt bolag som har tagit kontakt med Doc McKee och sagt: är du intresserad av ett samarbete? Vi har en grej här vi kan köra tillsammans. Så du tror inte på Pauls förklaring där, att han var väldigt fascinerad av de här J-popparna? Men det finns ju en annan grej också. Det är att Gene skrev ju också en låt till de här som heter Minasan. Ja. Och den påminner ju mer om en Kiss-låt, om man säger så. Ja. Vi ska inte ta den här, för den är med i Volten del 3. Okej, vad spännande att du har en sån grej där. Det var lite roligt. Häftigt, då har vi något att se fram emot i Volt 3. Men vad säger du, Roger? Skulle du hellre ha sett den som en singel, eller skulle du vilja ha den här som singel? Jag tycker ändå att det här var rätt val. Det är svårt alltså. Jag gillar Minasan också faktiskt. Ja, okej. Jag kan ju säga att den här låten som är singel, den finns ju på dels skivan instrumental, men det finns även på YouTube instrumental. Och jag tycker den instrumentala är jävligt cool att lyssna på, för att det är så mycket detaljer som man inte hör annars. Du kan ju hitta, hela den här skivan finns inte i Kiss-katalog längre. Nej. Den har hamnat bara hos det här Momoiro Clover Z. Jävla namn de ska ha. Där har det hamnat. Vi kallar dem för Momo helt enkelt. Momo, okej. Momoiro. Marco, grejen är ju att då blir det ju samma sak med den här som det var med Peter Criss nya solalbum, och som det var med, vad hette det albumet som länge inte fanns på Spotify? Vilket album var det nu? Det var något av de nyare. Sonic Boom som försvann där ett tag. Ja. Men det var ju någonting som hände, så fick man rätta till det bara då. Ja, men det som är intressant är ju att man är tvungen att äga sina små alster för att kunna spela dem när man vill. Ja, för att ta allt måste. Men om vi går till låten då, den är ju two sides of the coin, om man säger. Det finns ju en
japansk variant. Och det är tjejversionen. Sen finns det ju den Paul-versionen. Pauls tar över och han ska ha leadsången och tjejerna är med och körar lite och sånt där. Så det finns ju de 2 varianterna. Och sen finns det här Rocker All Night på den här sedeln också. Och sen är det massvis med instrumentalt juck i 3 låtar. Som Bernt tyckte var väldigt värt att lyssna på. Ja. Så att, vad ska vi börja titta på? Ska vi titta på själva videon? Oj, den japanska. Är ni beredda på det? Ja. Pratar vi om videon där tjejerna framhävs eller videon där killarna framhävs? Den med killarna finns inte. Nej. Den är helt borta. Den finns inte. Då har den försvunnit med åren, med andra ord. Den har bara försvunnit någonstans som ingen vet varför den har försvunnit. Nu ska jag bara hitta här rätt här nu. Vänta, ska vi se här. Den måste det vara. Ja, där var det. Den var det. Så att nu kommer det här. Så tittar vi på något spännande här. Och det är den japanska videon som finns kvar på YouTube och är räknad som den officiella. Är ni beredda? Ja. Då kör vi. Titta vad snyggt. Ser lite farligt ut det här. Där springer flickorna. Hör ni ljud? Ja. Titta. De håller på där och... Det är ju manga-stil på den här. Titta! Åkte in i Jis mun. Det är snyggt tecknat tycker jag. Här har vi Mount Fuji också. Och så ett körsbärsträd. Titta vad farlig jag kissar. Det ser ut som en ful gubbe. Spindeln som de hade, var det den turnén de hade spindeln? Ja, den var 2013 spindeln. Den togs den bort. Jag vet inte om de körde spindeln i 2013. Jag tror inte det. Jag tror de använde den där de körde Las Vegas. Ja. Titta. Lite annorlunda hela den här grejen. På japanska så blir den här låten väldigt... Och så hackar de den där rackaren också. Nej, det hackar ingenting. Den är jättefin. Det är dålig anslutning. Ja. Du får se på videon sen när den är färdig. Titta, nu kommer riktiga Kiss med här också. De ser helt skräckslagna ut. Ja, det fanns inte göra. Det är gamla farbröder i heta kläder här. Ja. Där ser de ut tjejerna. De är väl runt 20-25 kan jag tänka. Här. Kanske lite äldre också. De har ju själva värsta munderingen också. De har sin färg också som kissgubbarna. Ja. Titta, sumo. De är tunga tjejer, hela världen skakar. Sen åker ner. Ja, det är en snygg video tycker jag. Ja. Det är en fin blandning ändå. För det här är ju den japanska. Och jag vet inte vilken utav de här. Jag tror att det är den här japanska som åkte upp på första listan på Oricon-listan. Första plats. That's the one. Ja. Då kommer alltid Bernt med en sån utsaga och sån här lista. Den är köpt eller den är det eller sånt där. Jag har lite dålig koll på de japanska. Så att jag håller upp en brasklapp. Okej. Ja, de har ju olika färger allihopa. Det här är ju det sista de gör nästan innan de ska börja planera End of the Road-turnén egentligen. Ja. Det är en svensk sol där bak. Land of the Rising Sun. Ja. Oj, en lite jean-look på kostymen. Undrar om det är deras egen idé att vara Kiss-fascinerade eller är det managern som är ett gammalt Kiss-fan? Det är nog risk att det är managern som är ett Kiss-fan. Men Gino, Kiss ser tuffa ut på det här. Ja, jag tror de ser.
Gin har väl bananerna där? Ja, banandräkten ja. Ja, just det. Bananen. Fan, då ska den vara gul hela dräkten när man säger bananer. Titta, bananer. Chiquitito. Synd att han inte fick göra reklam för bananer. Och för Chiquita. Ja. Titta. Kolla, de har vapen. Tuffa tjejer. I Japan har man inga problem med någonting och visa sånt här. Det är helt okej att ha vapen och allt det här. Det var på ett visst sätt. Jag tycker det är skönt avslut. Det känns ju som att de står emot varandra. Ja. Men i slutet som möts de. Titta. Så. Den var väl fin? Ja, det tycker jag. Är ni nöjda? Ja. Ja. Så att det var den videon de hade gjort, den officiella videon. Och det är den enda videon som kom. Och sen fick jag för mig att det skulle finnas en annan video. Det ska finnas en... Har det funnits en med bara Paul och det? För den finns inte på YouTube överhuvudtaget längre. Ja, jag har sökt. Jag gick in på deras officiella YouTube-kanal och kollade. Det finns ingenting. De har massvis med samurai-grejer men inte det. Hur mycket en letade. Det är en rättighetsfråga kan jag tänka mig. Ja, så att för att de använder ju mycket av de här klippen sen. För på Spotify finns det en liten snutt, men då är det den här mellanspelet vi får se från den här videon som man har klippt in. Och så att, men ska vi lyssna på den andra versionen då? Den som är... Paul-versionen så att säga. Ja, Paul-versionen ja. Är ni beredda? Och så kör vi den nu. Titta, nu är det bara musiken som kommer. Det där är väl lite kissigt, det där mellanspelet med gitarren. Det är därför jag tycker man ska lyssna på den och tala om. Innan det är riktigt hård musik. Så dålig är den inte ändå. Jag tycker den är jävligt bra, jag ska vara helt ärlig.
Så har man Gene där. Och hela arrangemangen, gasgången, allt. Det är så jävla bra här. Oj, där var det. Autotune. Den här slutsången som är i bakgrunden är så jävla bra. Oj, oj, oj. Är det så här japanska krigstrummor nästan? Ja. Hur läckert som helst. Nu ska vi ut i krig. Så att det där är ju det är en häftig låt egentligen, tycker jag, på ett sätt, när man lyssnar på den nu för tiden. Var ska vi börja då? Ska vi börja med videon eller ska vi börja med... Vi kan ju först då säga att den visuella kontakten finns i videon. Det är ju mycket japanskt. Kiss är ju väldigt... Bernt trodde ju att det var ett japanskt band från början, så att det finns ju en koppling till Japan. Och vi kan ju börja med videon. Vad tyckte ni om den? Jag tyckte att det här var någonting som det nämnde jag i förra avsnittet, att det här borde man ju använda sig mer av, det här tecknade formatet, det här superhjälte-grejen. För jag tycker det funkar jättebra med de här, och den här gruppen. Nu är det här med samarbete ganska svårt mellan två grupper att få bli någonting jättelyckat. Om man tänker tillbaka historiskt, där hårdrock har gjort något samarbete som har varit lyckas. Då tänker jag på den här gången när Aerosmith mötte rappen i slutet på 80-talet. Ja, just det. Det är en klassiker. Och vad hette den då? Walk This Way. Walk This Way. Run DMC och Aerosmith. Som liksom, det var ju otänkbart att de här två genrerna kunde mötas. De var så skilda. Men där möttes de, och det funkar. Och den låten blev mer populär än den någonsin hade varit. Jag minns också ett samarbete mellan Anthrax och Public Enemy som jag tyckte var ganska coolt. Public Enemy, det är väl han med små klockan runt halsen hela tiden. Ja, just Bring the Noise heter den kan man lyssna på också. Den var rätt cool. Så att det där att ta två vitt skilda genrer och hitta varandra är ju spännande. Och jag tycker att det här är ett ganska lyckat experiment. Egentligen tror jag väl att den här videon är ju till för att sälja turnén. Och låten också. Den vart ju jättestor succé i Japan. Och hela turnén tror jag var väldigt lyckad. Och jag vet att de spelade Tokyo Dome på slutet för jättemånga personer. Så att det var ett lyckat drag. Och det var väl det var. Det var inte tanken att det här skulle vara en klassisk Kiss-låt. Utan det var ju ett PR-trick som funkar. Sen tror jag ju idén inte kommer från Paul Stanley. Utan det här är ju kanske Mr. Ud och hans samarbetspartner som har kommit till Kiss och sagt, jag har en bra idé här hur vi kan lansera turnén här så att jag får in lite mer cash. Så du menar Paul Stanley upptäckte inte bandet och vart imponerad utav de här utan ut och hörde av sig och var imponerad. Jag tror inte heller det, med tanke på att både Gene och Paul skrev låtar till det här. Du drar det kortet att det är där fuskisen är. Okej. Alltså, nu killgissar jag i och för sig, men att om Paul hade sett det här och tänt på den idén, varför skriver Gene en låt då överhuvudtaget? Ja, frågan är ju som Daniel säger, varför skulle han tända på de här och tycka att de är så pass bra? Fortsätt Daniel, din analys där du hade där. Nej, men jag tänker bara, om vi fokuserar på videon så är den ju väldigt lyckad. Den är snyggt gjord. Den känns ju fortfarande up to date liksom, fast den är 10 år gammal. Och jag kommer ihåg när de släppte den här, då hade jag ju börjat podcasta. Jag har ju hållit på lite längre än er då. Och då var det ju, hur kommer de att göra det här live? För de spelar ju faktiskt den här
på konsert sen. Ja. Då tänkte man, hur ska de få till det visuella? Men då minns jag att man satt och tittade på några ganska dåliga mobilfilmer från de här konserterna i Japan då. Och då var det ju, då använde de samma scen som de gjort i en sån här, de var ju på sån här Las Vegas, vad kallar det när man spelar, du spelar Las Vegas flera gånger. Ja. Då använder de den scenen och så projicerar de här bilderna från videon. Det såg jävligt coolt ut alltså. Jag har den videon. Jag har videos från livespelningar. Det kanske vi får titta på. Ja. Alltså för att det kommer ihåg man tyckte såg coolt ut. Och sen var det väl kanske första gången som Kiss spelade till en backing track på en livekonsert. För det var ju inte live. Utan det mesta var ju, om inte allt, var förinspelat, kommer ihåg man reagerar på. Men man tyckte också att det är väl okej att de kör en låt. Alla andra gör det, men då kan de väl köra en låt. Sen tänkte man ju inte att några år senare skulle de köra det på alla låtar. Men en låt... Nu är du elak. Ja, men jag kommer ihåg att en låt kändes ju okej liksom. Och man förstod ju poängen med och allting. Så att det här var ett lyckat drag tycker jag. Och jag tycker videon är snygg. Då måste jag fråga dig då, menar du att det här var ett test? Du vet att klara publiken av ett spår med backing tracks. Ja, men jag kommer ihåg avsnitt 2 i våran podd handlade om det här. Alltså andra avsnittet vi gjorde. Och då var det så här att det hade släppts en sån här video där de liksom jamma innan. Man fick se liksom, Kiss släppte såna små liksom behind the scene från repetitionerna. Och då fick man se hur de jammar den här videon. Och då minns jag att Eric Singer hade på sig alltså såna här. Det brukar han aldrig ha. Nej. Och det var ju för att han lyssnade på click track. Alltså han skulle följa någonting. Så det var ju första ledtråden att det här kommer nog inte att vara live. För han satt och jammade och jag tror det här klippet finns fortfarande. Jag har klippet här också. Och då har han ett par sådana här på sig. Vi får titta här. Ja. Nej men så att, jag minns att man tyckte att det är vad det är. Men det är helt okej. Var liksom den generella uppfattningen. Vad vinns Bernt utav det här då? Jag har ju tittat på de reportagen som finns och jag var inte med 15 när den här kom. Då var jag upptagen med annat. Utan jag har ju hört det här från, jag ska säga 2023 och framåt. Aha. Och jag är otroligt förtjust i, inte videon, för jag är allergisk mot nästan all japansk manga. Alltså manga-stilen som man tecknar på. För att i Japan så tycker de att man behöver inte teckna så himla mycket, folk fattar ändå. Då har du inte förstått manga-stilen någonting, för nu är du på djupt vatten, Bernt. Ja, men det här var jag. Ta tillbaka det där och så säger du någonting finare istället, tycker jag. Men jag ska fortsätta. Sen så finns ju den här låten finns ju som en instrumental version. Och där tycker jag att där framkommer det grejer som man sen kan lyssna efter på de vokala versionerna. Och det handlar om dels den här strupsången, dels om basgången. Och det finns en hel del annat man kan sitta och lyssna på den instrumentala. Och sen så går man tillbaks till den vokala och lyssnar och så blir den ännu bättre. Så jag är otroligt förtjust i den här. Okej. Jag ville bara lägga till en sak. För ett par år sedan så var det en amerikansk podd och jag är alldeles för blygsam att säga vilken det är. Men de skinnade totalt den här. De såg den längs med fotknölarna, stoppade ner den i köttkvarnar och sa att låten aldrig kom upp därifrån. Det var deras syn på det hela. Ja, det var ju tråkigt att höra. Ja, och då har de inte ens lyssnat på det som vi pratade om förra gången, nämligen The Ascot. Ja, som vi hyllade och tyckte att det var en rätt så rolig grej i alla fall. Precis. Ja. Så att om ni frågar mig så blir ju det här absolut 4 toasts av 5. Oj, du ger betyg, Bernt. Vad hände här? Nej, det gjorde jag inte. Jag citerade Benjamin. Nej, jag hörde 4 toast av 5. Ja, men han gav det är Bernt det där. Ja. Han gav allting. Det var bra. Ja, det där med manga kommer få äta upp utav mig flera gånger, Bert. Jag förstår. Jag sparar alla de här dumma grejerna du säger. Ja, men vad säger Roger om det här då? Jag kommer ju ihåg det här när det här skivsläppet var och
man såg ju fram emot den här videosekvensen när de skulle köra det här live. Ja. För jag har lite synpunkter på själva låten, men vi tar det när vi kommer till låten-delen. Men om man men du kan ta det nu på låten också, det är bara alltså, att säga. Jag tycker Kiss version, där Paul sjunger, är så jäkla grötig. Det är bara massa ljud liksom. Jag får inte liksom något sammanhang i det. Det bara låter massa ljud. Enda gången man hör någonting, de har någon form av symfoniorkester i slutet av låten. Ja, den får konstigt arrangemang på slutet. Där lite. Ja, men själva låten, alltså om man säger vers eller refrängerna, där är det liksom schysst musik och bra sång. Ja. Men på verserna, det är bara en gröt av allting. Det är väldigt svårt att urskilja vad det låter faktiskt, om jag ska vara riktigt ärlig. Så jag gillar ju tjejernas version bättre egentligen, för den är ju mer stilren på något sätt. Du sitter Bernt och ser jätteförvirrad. Men om jag säger så här då, att den här låten är ju för den japanska marknaden. Det var inte för oss överhuvudtaget, den här låten. Och lyssnar du på till exempel anime, eller titta på animefilmer, så har de oftast en sån här introsång. Alla serier. Och de som gör de här introsångerna till serier och i Japan, de blir jättekända. Det blir topplistettor. Och de kan låta så här konstigt grötiga. Det är alla möjliga genrer i en enda låt. Från hårdrock så blir det värsta poppen till en ballad på slutet med gråt och snyft. Och man hänger inte med, så att är man som vi från väst, så är det för oss är det bara så här, vad är det här för någonting? Det här hänger inte vi ihop, för att när vi gör filmmusik så blir det på ett sätt. Jo, men vi går inte ens att urskilja gitarrer eller någonting. Det låter bara som Jo, det går att urskilja det där. Alltså, antingen har fått vaxpropp, Roger, så nej, det är inte bra. Jag som brukar lyssna efter såna här små grejer, bara, här går det inte att höra någonting sånt. Men den är ju inte för våra marknad överhuvudtaget, den här låten. Det är det ju inte. Sen kan vi nämna mangafilmer, om lyssnarna inte har sett dem, så finns det några riktigt bra alltså. Det finns några riktigt, alltså det är tecknat. Tänker du, manga är serietecknat serier. Anime menar jag. Anime. Alltså filmerna, Min granne Totoro är ju en fantastisk film. Ja, den är ju jättefin. Det levande slottet gillar jag, men den värsta av alla, den har jag bara sett en gång. Jag pallar inte att se den igen, för det tror jag är den sorgligaste filmen jag sett. Och det är Spirited Away. Men vill man grina och tycka det är jobbigt, då kan man se den. Nu sa du ju filmer från en enda studio. Ja. Och jag kan säga att det här om vi har tur när det här avsnittet kommer, så finns alla de här nu på SVT Play. Oj, man kan se dem där på SVT Play. Allihopa i den här serien. Förutom den här Rosso Grosso, den här grisen som är stridspilot. Aha, som var en av deras första. Den finns inte, men det finns en dokumentär med där också, där du får se Rosso Grosso. Den är baserad på en italiensk stridspilot under andra världskriget. För han flyger Macchi-flygplan från andra världskriget. Italienska stridsflygplan. Det är det som är det konstiga. Vad fan tog japanen det för? Istället för att ta sina egna stridsflygare, då tog de kamikazepiloter. Då hade det blivit en kort serie tyvärr. Men det finns och sånt där. Men vad tycker ni? Den visuella tyckte vissa om, inte Roger. Jo, det visuella, jag gillar det. Det var Bernt som inte gillade det visuella. Det var jag gillar det här att man går från tecknat till riktiga människor. Jag gillar den biten. Och den här biten om att Kiss-medlemmarna, de porträtteras som samurajer. Och det är ju mycket samurajsteg på tjejerna också. Lite det här, man ska ut i strid, battle. Ja, men du Marco, när vi pratar om samurajer och vi har gett lite tips om animefilmer, så måste vi nämna den klassiska serien på den här fantastiska boken som heter Shogun. Från 1980. Alltså en av de bästa serierna som har getts ut på 80-talet. Vad hette han som hade huvudrollen? Richard Chamberlain hette han. Ja, just det. Ja. Fantastisk serie. Och sen finns ju en nyinspelning
som kom för några år sedan som finns tillgänglig på Netflix. Men den ska vara väldigt bra. Den är väldigt bra också. Ja. Men jag vill ju ha original Toranaga och Richard Chamberlain. Men den nya serien är ju jättebra också. Så jag tvingar ett av mina barn att se båda serierna. Och hon tyckte det var bra. Ja, men sen finns ju de klassiska 7 samurajerna också. Ja, den är bra också. Den har vi sett också. Och vill man då rota i filmhistoria där, vem vart inspirerad av den filmen och gjorde en cowboy? Det var ju de här som gjorde Clint Eastwood-filmerna, Spaghetti-västern. Sergio Leone. Ja, han vart ju jätteinspirerad av det där. Och... Glöm inte en sak, den första Star Wars-filmen, den är otroligt inspirerad utav de 7 samurajerna. Mm. Ja, det kan det vara. Det har du det man plockar ihop och sånt här. Men genomslaget, den fick en 1 på Oricon-listan. Och det var en historisk spelning på Tokyo Dome. Där öst och väst möttes på scen. Det är lite häftigt. Var de uppe och sjöng med den här låten? Ja, jag ska ha ett klipp på det här nu. Så vi ska se om jag hittar rätt här nu. Nu hör ni va? Det är från någon tv-show det här va? Ja, tv-show i Japan. Titta. Kolla på Polen. Det är live-röst tror jag. Ja. Det är morgon-tv det. Ja. Jag sjunger live. Vad Tommy känner. Han ser inte ut som han kan texten riktigt. Tommy. Lite häftigt. Ja, de såg fortfarande bra ut alltså. Ja, men de såg ju bra ut på de såg inte riktigt engagerade ut tyckte jag för den här. Ja, det är live song. Och då går den så där. Det är en utav grejerna vi har. Då tittar vi på nästa vad vi har. Jag ser det. Och då har ju Erik Singer som du säger, han har ju hörlurar på sig. Men de spelar låtarna. Men han tittar på noterna i sin någonstans. Det är det lilla som fanns som de själva hade släppt ut på rehearsal då. Och sen har jag ett klipp till. Nej, det här är ju Unplugged från Amsterdam. Ja, det här är Unplugged från Amsterdam. Och jag tycker det är så roligt det här. Det här är juni. Och han kommer inte ihåg redan låten. Alltså. Jag tror han prövar sjunga lite. Höra. Ja, det kommer här. Men han klarar inte av. Nej, han glömmer. I forgot. I don't speak good Japanese. Han kommer inte ihåg den längre. Det är ju samma år. Ja, då spelar han det istället. Okay. Så att det. Men sen ska ju jag ha den här. Vi ska ha någon liveshow här också. Vi ska se här. 3/3/2015. Det är ju för fan exakt 11 år sedan. Ja. Kolla. Ja, just. Titta vad häftigt egentligen. Det är ju rätt så rolig grej egentligen det där. Ja, jättekul. De gjorde ju för lite. Ja. Det är tjejerna som bör... Det är den japanska versionen de gör då. Publiken. Det var den som var hit i Japan och den japanska versionen. Han gjorde väl den där andra versionen för oss egentligen. För oss Kiss-fans och köpa och samla på. Titta, Sumo-stegen. Det är första gången de där tjejerna är på en scen där det finns riktiga instrument antar jag.
Nej, det är många band som har liksom, de har blivit orkester som jag tror aldrig de där tjejerna har varit på scen med riktiga instrument. Tror du inte det? Nej. Dansa till ett backing track. Du jämför inte dem med baby metal då? Nej. Och här kommer rock'n'roll. Oj. Ja. Och då fick de ju... Det är som en Gene Simmons-konsert, alla tjejer uppe på... Ja. Det är kanske därför han fick idén då. Ja, man ska ha tjejer. Nej, den kommer från Sobota 2007. Jaha. Kolla här. Japanska tjejer är så första. Och så Kiss platådojor till några på allt också. Hur många tar det Tokyo då? Är det 40 000? Nej, 80. Oj, herregud. Det är jättestort. Det var väl 60. Det måste vara största inomhusarenan som finns nästan. Det var 60 000 där när jag får, mellan 50 till 60 000 jag var där 2019. Det var alldeles för stor arena. Jo, det har aldrig kommit ut så smidigt som vi gjorde. Det var så fin ordning på japanska publiken. Så det är bra på det. Givmilda. Nu har vi sett lite hur det såg ut. Det ser bra ut. Nu återgår vi till samtalet igen. Och så låter vi de här få vila här nu. Japanskorna och sånt här. Och då går vi på analysen. Varför fungerar det här då? Vad säger du? Ja, men det är väl ganska enkelt. Du tar ett band som är populärt i hemlandet och så korsbefruktar det med ett band som har lite cred från USA som alltid är lite spännande för japanerna. Ja. Och så sätter du ihop en låt som är hyfsad, va? Med ingredienser från båda genrerna. Och så lyckas det, men det är ju ingenting som lever vidare om man säger. Det är ju inte som Aerosmiths samarbete som folk fortfarande pratar om. Men för turnén så fyllde det sitt syfte. Och den sålde ju bra den här turnén som jag kommer ihåg. Och så det var ju en succé. Ja, det var en succéturné här i Tokyo, de här spelen, för att de fick ju komma tillbaka redan 2019. Och då skulle det ju bli den sista Tokyo-spelningen, men det var det ju inte riktigt heller. Så att det är som vanligt. De kom på med turnéer. Det började väl redan i Göteborg? Ja, så att man visste att nu har de ljugit igen. Fan. Och det i Göteborg var ju så tråkigt, för snacket gick ju innan konserten hade börjat. Var slut. Så gick ju snacket att det var så. Men de har ju båda band att de har alter egon som Daniel tittar på. De har masker och de är visuella, båda grupperna. Så att det finns ju kissknytningar och sånt här. Och Samurai Sound kan man väl se som en hyllning till de japanska Kiss-fansen egentligen. Ja. Jag tycker ni. Ja. En sak som slog mig lite grann var ju, det här är ett samarbete mellan Kiss och en annan grupp. Det har ju inte skett särskilt ofta. Jag vet inte om jag kan komma ihåg någon annan gång det har hänt. Men om ni fick välja Bernt, Roger och Marco. Där de ska göra samarbete. Vem skulle du vilja att Kiss hade gjort ett samarbete med? Och varför? Marco, du som är klok man, du kan väl börja och komma med någonting. Jag ska börja, jag har svårt att komma på någonting här. Ja, när vi ändå är så här. Ska det vara liknande vad du vill se? Alltså jag tycker det är svårt att få till ett bra samarbete som ger någonting extra. Som jag nämnde, Aerosmith lyckades, Anthrax tycker jag också, men annars tycker jag ofta att det är svårt att få till det. Ska jag börja? Jag har en idé. Jag har jättesvårt. Jag skulle kanske kunna tänka mig Rammstein, men samtidigt är de så jävla lika. Ja, men varför inte? Det tycker jag var en bra idé. Men det är så lika på samma sätt väldigt mycket där, och Kiss annars, om man jämför med vem. Ja, men de skulle ju kunna göra någonting roligt med Taylor Swift som är ett Ace-fan. Ja, du tänker så. Ja, det skulle vara en liten rolig grej, men då blir det som en hyllning kan jag tänka mig. Men hon skulle ju kunna skriva en låt och så gör Kiss, får vara med och rocka till den lite och göra. Så varför inte Taylor Swift, massvis med nya fans som upptäcker Kiss samtidigt. Ja, du tänker så här pengamässigt. Jag tänker lite mer som du började där, att jag skulle vilja ha någonting som gifte sig bra med Kiss. Och då satt jag och tänkte på, om man tänker tillbaka, om de kunde ha gjort någonting
precis när de har tagit på sig sminket där och några år in så hade det varit, tycker jag det hade varit häftigt om de hade gjort någonting med kanske Alice Cooper. Det hade varit rätt coolt att kunna men där har du ju också väldigt lika. Ja, väldigt jag skulle vilja ha det väldigt likt. Jag tycker det är spännande att kunna få in dem tillsammans på något sätt. I lite mer nutid så hade jag kunnat tänka mig Kiss och ett svenskt band. Men Roger vet ju vilket band jag tänker på. Ghost. Ja, det hade varit jävligt coolt om de hade gjort någonting tillsammans. Så att någon av de samarbetena hade jag gärna sett. Men hur hade det låtit om Depeche Mode hade gjort någonting ihop med Kiss? Jag vet inte, för Depeche Mode är ju rockigare på slutet av karriären än vad de var i början. De är bra. Så att de har ju tunga låtar och det kan ju bli lite annorlunda. Det är ingenting som säger att det inte skulle gå. Ja, det skulle nog gå. Men det är ju bara vad alla är någonstans och sånt här. Vad säger Bernt som verkar vara helt uppe och träffat Gud någonstans? Eller så stänger han av tvn. Han vill ha Brandsta City Släckers och Kiss. Nej, men jag kan berätta. Jag har sett en bild. Den är från 1976. Och då föreställer den bilden Kiss, Stars och deras respektive managers. Det är vad jag velat se 1976. Den blandningen. För då var de alla helt rätt ute. Det var coolt. Ja, det, kan man, det var jag tveksam till. Det var lite äggrörare där. Nu är du så här bitter. Bara. Ja, det där var lite B-grejer. Stars. Fan, de flesta vet ju inte vilka det är. Det får man slå upp. S-T-A-R. Ja. Det där var men det där är jättesvårt egentligen vad man ska. Men nämnde vi det att det är Paul som har gjort låten tillsammans med någon gubbe? Ja, är det Collins igen? Ja. De var där, de hade mycket ihop där 2015 och tyckte att det här var väldigt bra. Och sen andra positiva grejer, att det nämns ju massvis med roligt. Det finns ju, han säger att de var på Lexington Queen i Tokyo. Vad är det för någonting? Det är en nattklubb. Vad Ginsa, för det säger jag ju också. Ginsa är ju annars en bra skivaffär. Ja, nu ska vi inte göra reklam. Men Lexington Queen, där var Kiss och festade på 70-talet. Den referensen hade man där då. Jag vet att jag pratade med den här belgaren som bor i Japan. Kommer du ihåg han? Som gör Kiss-böcker. Och han störde sig jättemycket på att de sa The Ginsa. Kommer du ihåg? Aha. För det heter inte The Ginsa. Det finns ingen bestämd form på Ginsa, utan i Japan säger man bara Ginsa. Och det hade han väldigt svårt att lyssna på när han lyssnade på den här låten. Ja, okej. Ja, det var han det. Ja. Men vad finns det någonting mer att säga om det här? Eller? Släpptes det här i Europa överhuvudtaget, den här skivan? Det vet jag. Chart på streaming kom den, men jag vet inte. Ja, men om fysiskt så fick man nog beställa, tror jag. Ja. Så här är det. Nej, är det korta svaret. Det finns bara i Japan. Och antingen så köper man den här versionen där Kiss är framträdande, eller så köper man den andra versionen där tjejerna är framträdande. Men sen finns det en platta som heter Kiss 40 som är ytterligare en av de här Greatest Hits-plattorna. I den japanska så finns den här med, men inte i de andra. Inte den europeiska, men på japanska finns det med där, ja. Och så. Men vad ska vi lämna den här låten och säga att det går att plantera Kiss i ny jord som de gjorde i Japan, och så blomstrade det vart ett körsbärsträd egentligen. Jajamän, i japansk stil där. Och kommer den lämna något arv det här, eller är det här bara en låt som försvinner nu och tinar ut som det brukar göra med den var ju bara liksom inne en kort period, så att men det var en listetta. Det är inte ofta Kiss har listettor. Nej, så kan det ju för sig vara, men jag tror att de kommer komma ihåg det mer i Japan än vad vi i Europa gör. Där kommer de skrika Samurai-san. Ja, precis. Samurai-san. Men i Europa kommer vi nog inte, och i övriga världen säger vi. I USA fick de ju skit på en gång och den ner i köttkvarn enligt Bernt och alltihopa. Men det skulle inte jag säga. Låten i sig själv tycker jag är väl helt okej. Det är inget fel på den. De har gjort sämre låtar. Vad hette den där? Murder in High Heels. Den slår ju allt.
Ja, det får du ta på 84-avsnittet och förklara för oss andra. Du har väldigt lång tid att ladda upp det avsnittet. Varför den låten är bra. Så att jag skulle nog inte tycka det. Eller vi kan ta Cadillac Dreams, den är lika. Men jag tycker jag gillar den också. Ja, men du verkar det mesta. Men jag tänker att som ett projekt var det ju extremt lyckat. Ja. Det är ju det var ju väldigt så här premeditated. Alltså, de hade bestämt sig vad de skulle göra, med vilka de skulle göra. De förberedde innan turnén, lanserade den här precis i rätt tid. Det blev en succé. Turnén sålde väl i stort sett ut. Så att, som ett projekt var det ju helt lyckat. Tanken var väl aldrig att göra en ny Rock'n'Roll All Night som folk ska spela på radion forever. Utan det var lyckat. Och det är kul att de lyckas på den här tiden. Och den Rock'n'Roll All Night-versionen, de här tjejerna har släppt, den är väldigt speciell. Det är mycket, man hittar lite andra Kiss-låtar i den varianten faktiskt. Mm. Så att den är väldigt speciell. Så att den kanske vi tar med på slutet som en avslutning så alla kan höra på det. Så det var liksom en once in a lifetime det här egentligen bara? Ja, det var det. Kiss hade upptäckte dem, fast Daniel tror inte på det. Och... Tror du inte heller på det? Nej, det är två pessimister. Är de. Det är för mycket evidens som säger något annat. Ja. Så att vi tackar för den här och så kommer vi synas i flera avsnitt här och fortsätta med. Vad blir det här nästa, Marco? Ja, jag har för mig att det blir faktiskt en Beatles-låt innan vi får börja med Monster. Ja, och den blir ju mycket att bita i Monster där. Så. Det som är viktigt skulle jag vilja säga, det är att få lite feedback ifrån våra tittare och lyssnare. Ni kan ju nere i kommentarerna här. Men du ska nog inte förvänta dig för mycket feedback på de här två låtarna, Bernt. Jo. På Monster kommer det komma feedback, men inte på den här. Och på Monster kommer vi vara rätt så självgående, för där har vi ju väldigt mycket tycka och till och alltihop. Men ni som nu lyssnar på det här, ni kan ju gå över till YouTube och där skriva kommentarerna. Jag åtminstone är jättenyfiken på vad ni tycker om de här tankarna. Vi kan lägga upp så här omröstningar också. Det brukar vi tycka om att lägga upp. Har ni den här låten? Är den bra eller inte? Det är lite jobbigt om man förväntar sig kommentarer. Då får man nästan vänta tills vi har plöjt igenom hela 80-talet. Och kanske där på Creatures of the Night börjar folk tycka någonting. Nej, de brukar vara duktiga att skriva. Ja, vi får se. Sånt här. De brukar vara så att det här, vi stänger den här korsbefruktningen här nu. Och det har varit en körsbärsblomma som var fin. Så att vi tackar och så syns vi nästa gång. Vad är det du ska visa för något? Jag tänkte på som avslut. Fortsätt. Så att nästa gång så blir det Beatles och sen blir det första skivan med Kiss. Monster. Alltså bakifrån. Det är det som är vitsen med det här. Vad blir det bakifrån? Monster. Ja. Jaha, titta. Manga Bernt. Så ha det så bra allihopa. Hej! Hej!